Tesla. Håll i, håll i, håll i, håll i. Kom igen nu. Skynda, skynda. Bra. Elmin. Nu är det snabbt. Bra, hoppa. Nej, jag fick en femma på balans. Bra, bra. Elmin och Johan in på banan startade för svenska GT-klubben. Nummer 3 Hilding, 5 Lilly och 4 Lilla My på Novus Arena. Det återstår 2 minuter av banvandringen. Vem han tar balansbommen nu då? Ingen chans! Sköt det nu! Ich bin nicht so gut, dass ich das nicht.